Jaha, Nassi. Då har vi ju testat en del chili genom året. Men nu ska vi gå på lite mer väldoftande parfym, tycker jag. Och du har tagit med dig Callahan från Parfum de Marly. Och jag har min nyinköpta Tom Ford Extreme Parfum. Och nu ska vi se vilka av dem som vi ger bäst betyg. Det blir en hård match, tror jag. Vi kan väl plocka upp och kolla här lite vad vi har här. Snygg flaska. 125 ml är Parfum de Marly och Tom Ford. Vi har här på 50 ml. Snygga flaskor båda två, tycker jag. Vinterparfym, höst-vinter om jag får. Så jag tycker. Jag tror de passar bäst till det. Nu har vi ju doftat på de här lite innan och det är ju bra grejer. Ja, det är vi får väl testa lite. Vi kan testa lite på så här. Du får ta i din ena arm. Jag får hoppa ju bara. Där. Så har vi den där. Den armen. Och denna. Och den andra. Direkt känner man dem. Nu ska vi se. Och så får de torka ner lite. Och jag testar även jag. Den här, det här ska bli spännande. Inte testat den innan. Jag tar denna Tom Ford på andra armen här. Så. Fan, gud, de är goda, tycker du? Jaha. Hur skulle du beskriva Callahan? Callahan som denna du heter. Parfum de Marly. Nej, så den är väldigt manlig. Mm. Ja. Mörkt, stark, choklad, jag vet inte. Ja, den är brutalt bra. Den är riktigt stark. Väldigt manlig. Skulle en kvinna kunna bära den? Nej, inte denna. Nej. Nej, jag håller med dig. Men denna, kanske. Tom Ford. Den var inte unisex. Nej, Tom Ford inte heller. Jag är inte denna. Den här anses vara mer åt det maskulina hållet, vilket jag nog är beredd att hålla med om. Men den måste vara lite läder i den också. Den är läder i den också. Det känner jag. Där är läder i den. Den är så jävla krämig, söt, men ändå läder. Alltså, de är bra båda två. Jag vet inte om den ena tar ut den andra. Men mellan 1 och 10, vad skulle du ge Callahan? Alltså, jag... Den är jävligt bra. Alltså, jag skulle ge den en 8 faktiskt. En 8. Jag är beredd att hålla med dig. 8,5 skulle jag nu ge. Och Tom Ford, vad skulle du ge? Jag gillar den också jävligt mycket. Vad gör du då? Den är mer sötare, krämigare. Mm. Jag ger den också en 8 alltså. Alltså, jag kan säga så att jag vill ge Tom Ford. Den får 10 av 10 av mig. Det är en av de bästa Tom Ford jag har doftat på. Jag har några stycken. Jag har även några stycken av Parfum de Marly. Men och det här är ju... Några av de bästa, helt klart. Men de är värda varenda krona. Ja. Det är de helt klart. Mm. Men jag tror de blir bättre. Vi får dofta vidare. Men vi säger så. Ja.